God morgon och välkomna till mitt kök. Idag tänkte jag bjuda på en riktig klassiker. Panerad torsk med gröna grönsaker. Det kommer bli broccoli, sockerärtor, brytbönor. Och till det här kommer jag laga en egen majonnäs, en Dijon-majonnäs. Och det är faktiskt mycket enklare än vad man kan tro. Så att ingen vila, ingen ro. Jag börjar direkt med majonnäsen. Viktigt att tänka på när man gör majonnäs är att alla ingredienser håller samma temperatur. Ingen kylskåpskall olja eller ägg eller tvärtom. Samma temperatur. Och sen när man slår i oljan, försiktigt från början. Jätteförsiktigt. Sen när man kommer igång lite grann, då kan man öka takten. Men annars finns det risk att det skär sig. Så, nu ska bara oljan i och nu ska ni få mitt bästa tips. Det är en liten blöt disktrasa. Ställ den på skärbrädan, sätt på bunken, då glider den iväg sen när man kör i oljan. Perfekt. Smakar precis som jag vill ha den. Vi ställer in majonnäsen i kylskåpet så länge för att vi måste gå på grönsakerna och koka dem. Så de är klara. Sen går vi på och panerar och steker torsk. Jag skär broccolin i mindre bitar. Viktigt att det blir samma storlek på dem så de har samma koktid. Jag tar brytbönorna och skär bort ändarna på dem lite grann. Och sockerärtorna kommer jag att hålla exakt som de är. Och sen är det bara att koka allting i 30 sekunder som är krispigt härliga. Grönsakerna är nästan klara. Jag ska över dem i kastrullen, riva över citronskal, gå på med olivolja och svartpeppar, eventuellt lite mer salt och sen ska vi gå på och panera torsken. Allt förberett. Fisken är saltad och pepprad. Ja, sen är det bara att panera. Jag har ju valt panko som är lite mer asiatiskt ströbröd kan man säga. Och det gör att det blir lite krispigare när man steker. Men hittar man inte panko går det alldeles, ja inte alldeles, men nästan lika bra med ströbröd. Och ni undrar säkert varför man panerar. Jo, man panerar för att det ska bli sjukt mycket godare. Det blir lite fetare och fisken i vanliga fall blir inte lika torr och så blir den krispig och det gillar ju alla. Fisken i pannan och jag börjar med matolja och låter det gå lite tag och sen tillsätter jag smöret precis innan jag ska vända fisken. Det smöret vill man ju ha för att det är så fantastiskt gott. Oljan vill man ha lite grann för stekytan och när man panerar så kräver det ganska mycket fett för att oljan och smöret sugs upp i paneringen. Majonnäsen smakar med Dijon-senap, supergod. Vi har den frasiga torsken här som vi stekt i mycket smör. Vi har mina gröna grönsaker, krispiga härliga, smakar av citronskal. Vi ska bara lägga upp och njuta av det här. Och recepten hittar ni på mittkök.se. Och imorgon kommer Roy Fares baka moroskaka. Missa inte det. Hej då!